Han backar framför Lloyd. Yeah, for just there. Just shitload of them. Hey, say here. Pull this pill out. Creeper! Levi, jag hade skott. Levi, fixa det. Fixa det. Ah! Ja, ses. Ikke det bra. Vet kan knappa den. All ready? Yeah. Shit. Oh my god. No! Oh my god. Anti-kött kommer jag säga till. Så den säger det. Anti-kött? Anti-kött. Bro, with the proof you hacking it, locker. Oh fuck, shit, det är fucking mess. Back! Oh fuck. Jag skumpar mig. Oops. Could you What undo? the Could you? fuck? Could you? It fixed him the gut. So it's. Fuck med det Actually här got med Chalmers shit i Ash. So yeah. Hmm? Why you drink all the milk? Alright, man. Oh shit. Så, live. Jag missade aldrig inte det som Ash. Vad värsta? Det var helvete. Seriöst? Jag missade allt. Kom. Jag kan höra! Nej! Helvete! Oh yeah! Oh my god! Okay! Ja, för... Hur fick det Rocco? Nej! Oh my god. Jasper! Jag hade bara fucking dig. Ja, må då till saker. Ja, bara det. Det är bättre tips. Shit. Är det? Jag kom in bättre där. Vi tar två Jesper. Jag var tog med det där från här snackar resurser bara. Jag vet inte samma eller? Seriöst? What the fuck? Jag vet nästan vad det. Jag vann inte samma eller? What the fuck? Det är alltid som är längst fram bara för Carl. Cool. Jag får runt Trap McCree, sätta med Carl på han. Easy. How is Hey. he doing this? Hey, aldrig klarat det. Så sådär är vi. Kan hända? Jag ultar, jag fick twitcha ner och skumpa mig bara. What the fuck? This is not your time. Åh, det där kan vi. För han? Nej, jag slapp bollen! Nej, han tappade inte. Jag rakt inte! Vi rände bara fram med katten. Det där är Det är kört av jag. jag bara där. Vad helvete är tid? Revive, okej. Kört. Ja. Ja, seriöst. Då ligger man efter. Kan vi mercy? Fuck. Ja. Du vinner ju honom, Bjarne. Du vinner ju. Jag går till Jenny. Droppa. Nej, Så fan, Bjarne. Du kan inte vinna mot honom. åh, fan ni kan. Oh shit! Oh shit! Never mind, to fucking hero. Ska fan gå Oh ut av det. shit, vi hade tagit det personligt. Hej då, som spel. Fucking twacklar. Oxford. Nej! Inte det sneaky ass shit i attacks att ta in och dräpp allt. Och hon? Pow. Ja, det var det sjukaste.
i helvete! Wow! Hur ska inte köra ner i utan att kappa? Vad är du med? Jag bara spann ner bara på något lower och bara... Jäklar, det är... Han ska man upp. Shit, spann. Free! What you doing? Oh my god, this machine är fan kroppar dialar ju. Fan för machine. Damn it, Freya! Give me that. Ah. Do this. Jag ska droppa tank vilket. Oh fuck! Good job, man. Mouse sensitivity is so freaking shitty, so. God damn it. Oh shit! Hey? What you got, man? Oh shit! No! Det är de där! Kan du, Free, pröva experiment. Kan du kolla till en kostoid ner? Det är sant så där. Det var fjärde. Jävlar, Ja, det räcker! Det är perfekt, jag kan vaska uppe. Yeah. Oh shit, jag är low. Help me, help me. Okej, börja. Oh shit, what the fire! No! Jävla shit över ju. Fuck. We cool. Cool. Det här är shit. Konstigt bra. Oh! Särskilt så fucking kassan en. Hell. Kassa, inte tonner. Fuck. God, I got the just in the area. Hello! Mess. Here you go, man. Fuck! No! Go here! Check what we done. Dope. What you do? Oh, crash Yoko! You get this mess in the chest everywhere. Fuck. Good job, man. Okay, get the rope now. Whoa, what the fuck hände där över? Jag vet inte. Free, kom här. Kom här. Varför det? Men, Kassan här. se det där lite. Att du sars det, inte? Jag bara flippade fucking till. Ah! Okej. Katapult från Aklasande. Shit. Holy fuck. Det är det.